Anders, om jag börjar ställa en fråga till dig. Vad är din erfarenhet? Vad är det som gör att mentorskap har blivit så framgångsrikt och så intressant för människor att använda för sin personliga utveckling? Jag tror att mentorskapet fyller en funktion som en utbildning, en kurs inte kan göra, eftersom du har frekventa möten med en person som egentligen hittar kunskap inom adepten själv. Och det gör att du får en långsiktighet och du får en styrka och en tillväxt som hela tiden går sakta uppåt eller går uppåt. Jämfört med kunskapskurvan om man tar en utbildning blir inte på samma sätt. Så jag tror att det är en av faktorerna. Och det som är fördelen tycker jag i mentorskapet är ju att det finns ju ingenting som är omöjligt i och med att det är bara ord. Utan då kan man ju också testa tankar. Man kan testa liksom vad skulle det här kunna vara någonting? Vad hittar du för lösningar själv och så vidare. Så samtalet, ordet, gör ju att det hela bygger till någonting utvecklande. Ja, mycket bygger på hur du uppträder som person. Alltså att man är inlyssnande och inte styrande eller dömande eller ingenting sånt. Utan att man har dialogen och kring ämnet som är. Och jag brukar säga det, den stunden som jag har tillsammans med min adept, den stunden äger adepten. Jag är där till 100%. Och mycket det gör ju också att man bygger en tillit, en närhet och en närvaro. Dels att bygga en relation, det tar ju tid. Det är många adepter också som tänker att här är en quick fix. Jag kan få hjälp med den här frågan. Men ett mentorskap bygger ju precis på det här att skapa en ömsesidig långsiktig relation. Och jag brukar göra så för att öppna upp lite. Ibland är det ju svårt att vara modig och transparent med någon man inte känner. Och du kan ju alltid använda dig själv som exempel. Att jag har ju byggt mitt liv och min karriär. Jag har gjort massor med misstag och misslyckanden och testat och gjort fel. Men det är ju ett sätt att utvärdera och att faktiskt kunna differentiera vad som är bra mot inte bra kanske och framgångsrik mot mindre framgångsrik. Så det är väl sånt verktyg jag använder, att visa på att själv våga vara öppen och transparent med adepten. Om jag visar vägen och börjar så är det lättare att för adepten att också följa. Ja, men det är egentligen det är bara att hålla samtalet i rummet. Liksom. Samtalet sker mellan mig och min adept och det är ju ingen annans. Jag pratar ju knappt om vem jag har träffat utanför rummet. Och det bygger ju på för att jag också ska känna mig trygg i att jag inte går över några gränser eller någonting. Det är enormt viktigt. Annars så tror jag att jag inte ens skulle kunna ha ett sånt samtal. För att jag tar ju ändå upp saker som skaver för mig och som är jobbiga i liksom min relation till andra människor och till liksom mitt ledarskap och sånt. Så skulle jag inte vara 100% säker att min mentor inte liksom kommer föra det här vidare. Då skulle inte jag kunna säga de här sakerna. Så den sekretessen är liksom avgörande för att kunna ha en sån här tillit, absolut. Kommer vi inte vidare, då måste man ju också vara öppen och ärlig i den situationen att det är någonting som gör att vi inte klickar. Och det behöver ju inte vara något annat än personkemin. Men har det gått 5-6 gånger och det inte funkar, då ska man ju inte man ska inte tveka på att säga att jag tror inte att det här kommer fungera. Utan då får man byta. Det finns säkert någon annan som funkar bättre än vad jag gör. Och det här är ju liksom ingen prestigesak utan tvärtom. Så jag brukar faktiskt säga till människor jag möter att det är inte så att du måste veta exakt vad det är du ska uppnå. Men det viktiga är att du känner att det här är meningsfullt och att du utvecklas under resan. Det kan vara i mål i sig så att säga. Absolut, jag är ju där för mig själv oftast. Jag är inte där för mentorns skull. Och då måste jag själv driva på de samtalen, de utmaningar som kommer fram och hur jag ska följa upp dem. Jag sätter absolut inga mål för jag vill vara öppen och diskutera olika saker på vägen så som de kommer fram. Ja, det är ju jätteviktigt därför att det är ju en ömsesidig relation. Ingen av oss kan ju utvecklas om man inte då återkopplar hela tiden under resans gång. Mitt ansvar är ju att också peta på adepten när jag märker att adepten tappar bort sig i relationen. Ansvaret är adeptens för sin egen utveckling.
Men jag behöver ju ha ett helikopterperspektiv på den och kunna peta till att, ja men hur går det? Ska vi boka upp ett möte? Ja visst ja, jag måste ur det här jag är inne i just nu. Så att det är verkligen en ömsesidig process måste jag säga. Och feedback måste komma löpande. Det är avgörande för att vi veta att vi är i en utvecklingsprocess. Att det inte har stagnerat i vår relation. Och det som kan vara ju att en del adepter funderar på, är mina frågor tillräckligt viktiga? Eller framställs jag som dum som inte själv kan svaret på de här frågorna? Och det tänker jag är precis det där att liksom, det finns inga frågor som är för små. Och det finns inga frågor som är dumma. För det handlar ju bara om dig och vad du står i och din utvecklingsprocess. Så att jag tror liksom att det viktigaste är nog att känna sig öppen och nyfiken och villig att ge sig in på den här resan. Då jäklar vad man kan få vara med om liksom. Verkligen. Så att målen kan nog komma till på olika sätt tror jag. Och ändras längs vägen.